Veckans sparpodd, det kommer att handla om investmentbolag, för det är nämligen Flat Capitals VD Hanna Wachtmeister som gästar oss. De är börsaktuella och är ett investmentbolag som investerar i onoterade tillgångar, entreprenöriell drivkraft. Och det är precis det jag och Hanna pratar mer om, vilka typer av företag de letar efter. Nu kör vi igång! Välkomna till Sparpodden. Det kommer att bli en hel del investmentprat i detta avsnitt. För jag sitter nämligen här med Hanna Wachtmeister. Välkommen! Tack snälla! Du är ju vd på börsaktuella Flat Capital. <laughs> och därför sitter vi här och ska spela in det. Och jag vet att så här, Lyssnarna de tycker investmentbolag är jättekul. Och det är ju precis vad ni är, ett investmentbolag som köper lite tech-onoterade bolag. Eller hur skulle du förklara det? Ja, eller vi köper inte, vi investerar Investera. eh, som eh, passiva minoritetsägare i onoterade bolag. Den meningen, har du övat någon tidigare? <laughs> ja, det kanske ja. Satt, jag har. den satt. det, inte. det kanske lät lite inövad, men det är vad vi gör. i alla fall. Det, det förklarar du ganska väl. En minoritetsägare. Det är inte syftet att ni ska vara den största. Och då tolkar jag det lite som att det inte är så här, Ni ska inte vara inne och påverka hålla på och pilla lite hos entreprenören. Utan ni ska hitta de bästa entreprenörerna och låta dem köra sitt jobb. Precis så! Det tycker du formulerade väldigt bra. Ja. Så att Vi går in och investerar i entreprenören eh, bakom bolaget och väljer att tro på honom eller på henne. Eh, och, eh, vi tror inte att det är särskilt behjälpligt att eh, gå in och sätta sig och eh, störa entreprenören för mycket i deras jobb utan vi litar på dem. och Sen så finns vi naturligtvis tillgängliga med både nätverk eller om man vill bolla idéer, men vi är inte aktiva ägare på så vis. Jag tänker så här, vi ska prata en hel del om bolaget, och om Klarna och, och lite Sebastian och så där. men för lyssnarna, jag tror att man är lite nyfiken på vem är Hanna och vad är din bakgrund? Vem är Hanna? Eh, ja, jag, är, eh, jag brukar säga att jag är 31, men jag inser att jag är 32 år gammal. Eh, mamma till två tvillingtjejer, Iris och Alma. Bor i Stockholm med min man eh, Ludde och tjejerna. Eh, jag, har, jag är väl inte så pass intressant i den bemärkelsen att jag har någon så här härlig hobby eller intresse, utan jag genuint gillar att jobba, jag gillar mina vänner och gillar min familj. Det är ganska enkelt så. Och har spenderat de senaste åren på SEB innan jag hoppade på den här resan. Du, bara först, det låter som en fantastisk eh, bra intresse och eh, hobby och att äh. bara gilla vänner och familj. Äh. Men du, SEB, vad gjorde du där? då? Om vi, om vi tar den. Jag har gjort lite olika saker eh, på SEB. Eh, man kan säga att jag började med... Eh, när jag pluggade i London så jobbade jag samtidigt eh, på SEB på eh, det som heter marknadssidan, alltså kapitalmarknaderna. Ja. Eh, och blev sen eh, en mäklare. Alltså, equity sales eh, och täckte nordiska börserna, eh, börserna jämt emot, eh, då eh, internationella eh, investerare. Mm. Eh, sen, ett par år senare, flyttade jag till Stockholm och har, jobbade då ett par år med det som heter equity capital markets, eh, vilket i eh, kort innebär att vi agerar rådgivare till bolag som på något sätt behöver ta in kapital eh, i form av equity. Eh, ofta då i form av en börsnotering eller om man behöver ta in kapital som ett börsnoterat bolag. Eh, eller om man vill göra en förberedelse och göra en private placement eller en pre-IPO. Det, <laughs> det finns många olika eh, det, det, uttryck. Och... Det låter som att du, du kan eh, både börsen och börsnoteringsprocessen ganska väl och framförallt kapitalanskaffningen. För Det är väl lite där ni befinner eller Flat Capital befinner sig just nu? Ja, jag skulle säga att jag har jobbat med det i alla fall. Sen är ju varje transaktion är ju unik och jag skulle säga att den här är ju väldigt speciell ur många aspekter. Så den är väl kanske inte en klassisk börsnotering eh, alla S&B SEB eh, på, på, på så sätt. Eh, men, men jag har definitivt jobbat med både börsnoteringar och ja. kapitalmarknaderna. Men du, Berätta gärna lite varför just Flat Capital går till börsen. Varför är det en bra idé? Att... Och vad är lite så här ambitionen framåt? Nej, men jag tror att eh, Nina och Sebastian eh, har gjort eh, en, ett par investeringar i onoterade, spännande tillväxtbolag, eller bolag eh, som har gått jäkligt bra. Vissa har gått mindre bra. Men, men avkastningen generellt är ju bättre än den generella avkastningen på börsen. Ja. Och eh, De ser och de såg eh, fortsatt massa olika investeringsmöjligheter och eh, började väl fundera på... Eh, lång historia kort, så landade de väl i att så här, det här är ingenting som allmänheten bjuds in att få möjligheten att investera i, de här onoterade, spännande bolagen. Så att det kommer ifrån den tankegången, att liksom bjuda in allmänhet eh, till vår, den, deras då portfölj av onoterade bolag för att få exponeringen till de här tillväxtbolagen. Ah. Ja, För lyssnarna bara, det här är ju Sebastian, vd på Klarna och hans fru Nina som har väl drivit det här då investmentbolaget lite vid sidan av, men nu då väljer att göra det i det är en väldigt seriös form. Du är ju vd, det kommer finnas en CFO. och man det. Mm. Med just Ambitionen här att man både ska kunna få vara med i de här onoterade tillgångarna men det blir också väldigt mycket Klarna. Så på ett sätt kan man väl säga att Det blir indirekt en möjlighet att vara med i Klarna. För Det är väl en stor del av portföljen? tänker jag. Ja. Det, det är precis som de andra bolagen, så är ju Klarna en del. och eh, Just nu, eh, om man kollar på, på hela kakan, så är ju Klarna eh, en av de större innehaven. Men jag tror att man ska se det här som en, en portfölj med, med tillväxtbolag och inte stirra sig blind på, på Klarna. Sen finns det ju en naturlig koppling, eh, naturligtvis. Eh, det, det, det tror jag inte man kan förbise. Eh, men eh, så är det ju. Men, men tanken är inte att det ska bli mer Klarna i portföljen, utan snarare fler andra typer av bolag? Ja, men det får vi väl se. Ja, ah, det får vi se. Ja, ja men, ah, Absolut. V vad är det för typ av bolag? Finns det någon sån liksom? Finns det någon generell riktlinje vad, vad ni letar efter? Nej, men, men, men så här. Vi, vi går till börsen med ett ganska brett investeringsmandat, eh, kallar det. vi det. Geografiskt så kan man väl säga att vi nyttjar våra nätverk eh, och våra deal-flows, helt enkelt, och de är globala. Så att när vi ser att det finns tillräckligt spännande möjligheter och tillräckligt spännande entreprenörer globalt, så kan vi investera eh, utanför Norden. Sen så så är det ju så att vi sitter där vi sitter, så att det, det är ju ett kanske på marginalen större Eh, flöde i Sverige. Eh, och, och därför kan det vara rimligt att anta att vi kommer fortsätta göra mycket investeringar i Sverige. Men vi har inte sagt att vi har ett liksom, nordiskt fokus. Ah, okay. eh, vad gäller eh, FAS så, så, så är vi också ganska eh, breda i, i vår definition av vad vi tittar efter. Vi kan titta på ganska mycket. Men jag tror inte att vi har så mycket att tillföra eh, när ett bolag skriver en affärs, liksom, sin idé på papper, kanske. För Där kanske man letar efter någonting annat. Och eh, Sen så kanske vår investeringsstorlek inte passar de typen av bolag. Men, Utan det är lite större? så att att säga. säga Jag, jag skulle säga att, eh, Typiskt sett så, så är de i tillväxtfas. Ja. Eh, det är bolag som har någon form av innovationshöjd eh, som, som, har, som verkar på liksom, en marknad som är tillräckligt stor. Så att Vi kanske inte investerar i liksom, lokala pizzerian även om det är världens eldsjäl som, som man tror jättemycket på. Så, att, eh, så kan vi väl säga. Så att, jag vet, lite mer, om man får hårdare och teknikorienterat lite mer skalbara affärsmodeller, hög tillväxtmöjlighet. Ja, kanske det. Eller, eller så här, någonstans. när jag läser, Ni har ju en hemsida och har liksom meddelat ni ska till börsen. Ja. Det är mycket fokus på den entreprenöriella drivkraften. Och jag tänker Det är ju också vad som personifierar Sebastian jättemycket och, och hela resan med Klarna. Men det, men det är det som är kanske vikten, att hitta entreprenörer. Och Jag, jag tänkte komma till det. att jag tror att det, vi, vi, vi kommer hela tiden tillbaka till att det är vår utgångspunkt i alla beslut, oavsett i vilken fas eller i vilket land eller var bolaget befinner sig. Vi, vi letar människor som är liksom tillräckligt drivna, tillräckligt passionerade och tillräckligt eh, måna om sina kunder och sitt bolag. Och När vi känner att det, det är en riktig eldsjäl och vi tror på, på personen bakom bolaget, det, det är då vi liksom hajar till. Okej, okay. och vad... Jag tänker så här, vad händer med portföljen framöver? Nu pratar vi i framtiden. Så där, men Det är onoterade tillgångar. Eh, några av dem kanske börsnoteras på sikt. Är det, då kommer ni fortsätta vara ägare? För att det är ganska långsiktig ägarhorisont. Som jag förstått det. Ja, alltså det, det är en väldigt viktig poäng tror jag, med hela vår, i, vårt eh, id. Vi är extremt långsiktiga. Så länge entreprenören är kvar i bolaget och fortsätter sin resa och lär sig av sina misstag och eh, utvecklas, så, så är vi kvar. Ja. Det är liksom budskapet. Eh, sen så, så... Ska vi äga noterade aktier eller onoterade? Det, det är en fråga som är ganska orelevant för oss just nu. Vi har ju till exempel Truecaller mm. i vår portfölj som eh, är på väg, vad vi har förstått, till börsen, ja. om allt går enligt plan. Just det, och jag tänkte att Vi kanske ska prata lite om bolagen. för Klarna är det största, mm. sen har vi ju Budbee och Truecaller. Är ju också två stora positioner. Ja. När, äh, vi kan börja med... lite, för lyssnarna, Jag tror att många känner till dem, men, men vi tar Budbee. den är väl lite mindre känd av dem, vad, vad sysslar de med? Jag tror att nästan alla borde känna till ja, Budbee man, i faktiskt. Sverige. Efter, <laughs> Om man inte gjort alla... det så, så, så då ska man definitivt klicka hem någonting online som de flesta gör idag och använda Budbee. Det är ett, ett techbolag som egentligen eh, jobbar med logistik och last mile service. Just det. Så att när, du sätter, och när, när du klickar hem någonting på hemsidan så kan du nyttja Budbees tjänst att leverera din vara på ett mer kundeffektivt sätt. Hela vägen hem till dörren. Ja. Hela vägen hem. Och, eh, och sen Truecaller känner man ju till appen. Du kan se vem det är som ringer dig och så vidare. Eh, och är ju lite eventuellt börsnoteringsaktuell också. Mm. Och sen Klarna. Mm. Eh, den, den tror jag man också känner till. Vilken ja, någon? det får vi hoppas. Ja. <laughs> men, men de andra bolagen då? Eh, de är ännu inte så stora. Nej. Vad, vad är det för typ av bolag som du har i portföljen? Eh, det är en, en väldigt blandad kompott av bolag. Så att jag tror att Det är väldigt svårt att dra en kam över bolagen och, och lägga dem i någon kategori. Det som har varit eh, gemensamt för de här bolagen när Nina och Sebastian har valt att investera Det har ju varit att de har hajat till på entreprenören bakom. Men det är allt ifrån eh, CDLP, som vissa känner till... Eh, klädesmärke, va? klädesmärke. Eh, som har väldigt så här, hållbara och innovativa material. Premium mm, okay, yeah. eh, underkläder har de börjat med och sen så har de jobbat sig därifrån. Eh, det finns bolag baserade i USA. Eh, True Accord är ett exempel på det. Eh, mm. NYLAS är ett annat. Det, det är allt ifrån, eh, liksom software, amerikanska softwarebolag eh, till, till eh, kallar det hållbarhetsfokuserade eh, plattformsbolag. Det finns en, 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 en stor sjö. Ja. Men som sagt, det gemensamma för de här bolagen det är de som står bakom. Mm. Och jag tänker så här, Både Klarna, Truecaller och, och Budbee har ju haft en exceptionell avkastning. Eh, det har varit en jättebra investering. Eh, jag tror att det var väl Budbee man gick in ganska tidigt, 2013, Mm. Eh, och Det har ju varit jättebra, även Truecaller har varit jättebra. Eh, Klarna har ju Sebastian varit med och startat. Va, hur, hur ofta blir det de där? för Det är ju lite den drömmen man har. Man hoppas att alla de bolagen ska bli, men i realiteten så kommer det kanske inte vara så. H hur hanterar man det? och, och mm. Behöver ni då sälja av efter ett tag om man inte ser leverans? eller Stöttar man? eller På, på vilket sätt tror man, man kommer utvärdera investeringarna? Nej, men jag tror tvärtom. att det, det vanliga när man ser bolag som inte utvecklas som, som man vill, så, så väljer väldigt många investerare att lämna eh, entreprenören. Och den här liksom, eh, långsiktiga investeraren visar sig inte vara så långsiktig. Så där tror jag, liksom, tillbaka till vår liksom, genuint eh, långsiktiga plan, så, så tror jag att när det går dåligt för bolag, eh, så länge entreprenören lär sig och inte har liksom tappat, tappat fokus helt, att det finns någon sån här extrem anledning som, som gör att vi måste liksom se över våra innehav, så ska vi finnas där. Eh, och det har ju också visat sig i portföljen. Så finns det exempel på det där bolag har det har gått upp och sen så har det gått ner och sen så har det gått upp. Och har man sålt när det gick ner så har man i liksom lång, långa loppet så har man förlorat på det. Ja. Och hur, hur märker man att det går upp och ner? För jag Det är onoterade tillgångar. Men, men det görs ändå lite nyanskaffningar eller det finns kanske en liten grå marknad man kan handla. Eller hur mäter ni, mäter ni ens priset? Är det relevant för er att mäta vad är värdet på investeringen? Det är ju klart ur ett så här redovisningsperspektiv så är det klart att det finns en, ett, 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 en sån aspekt att vi måste ha koll på vad bolagen mm. är värda. Men jag tror att rent om man tar ett steg tillbaka och tittar på det, så, ja. så är vi långsiktiga. Och då, då är de här kvartals... Eh, och, om någonting händer på kort sikt, så är det någonting som inte vi är oroliga över. Och det tror jag är ett väldigt viktigt budskap i den här noteringen. Att man är medveten om det. Eh, att eh, om man investerar i flat eh, capital ja. så ska man också vara medveten om att så här, vi backar våra bolag som vi investerar i, och vi kommer stå kvar där med dem. Vi vet att våra investeringar är förenliga med liksom hög risk låg likviditet i de här bolagen, och hög risk. Eh, så att vi vill inte att någon som investerar i oss ska liksom känna sig stressad och sova dåligt efter att man har lagt sina sista pengar på oss. Det ska man nog inte göra, då, utan det här är en, en, en hög risk aktie. Ja. Och det är nog så man ska se det. Men, men förhoppningsvis en väldigt hög avkastning om allt går som det ska. Ja. Och att man ska utvärdera er på lite längre sikt. Att Definitivt. I, ja, det är onoterat, så det kan svänga från kvartal till kvartal, men över tiden. Jag tänker ni, ni är ett investmentbolag, så ni kommer väl ge någon substansvärdesvärdering så att man kan ändå följa? Ja, tillbaka till din fråga där ja. kring, kring om det är relevant. Så att för aktiemarknaden och, och från för, för vårt perspektiv, att liksom, hålla det fair and square med våra revisorer, och så, där. så det är det självklart att vi har koll. Men vi vill inte hålla på och stöta och blöta och störa våra bolag i onödan. Så att vi kommer att titta och förlika oss på senaste runder eller om det har hänt någonting som, som vi får reda på då eh, som gör att vi måste se över värderingen på bolaget. Men, precis. men, men man, måste, man måste få låta entreprenören löpa linan ut och få verkligen testa sin affärsmodell. Absolut. För, för det, är liksom, det tar tid ofta att bygga stora bolag. Absolut. Och man kommer göra misstag. Och Det är, och det är egentligen, det är ju samma sak på börsen. alltså Aktier <går>, går ju upp och ner dagligen, men man behöver tänka lite mer långsiktigt. man behöver lyfta blicken. Ja. Och Det är ett bra medskick att man även så utvärderar flat på, den, på de premisserna. Av ja. nyfikenhet, vad kommer namnet? Flat, <går> flat Capital? Ja, varför inte? <laughs> <laughs> ja, men det är ett... Hade du kunnat ta platt kapital då, om ni ändå är svenskt börsnoterat? <laughs> ja, men flät är fint. Ja, jag vet. Det låter att Det är inte att det låter coolt. Det, det, det är... Eh, jag tror att initialt jag kommer från en gammal... Liksom, jag är en gammal tjänsteman, så att när jag fick först höra namnet så kanske inte jag hoppade av liksom... Eh, eh, vad säger man? Lycka. Och liksom, jag, och, och jag tror att det, Nina och Sebastian de gillar det där med lite, att vara lite 'contrarian', lite annorlunda. Våga tänka lite nytt. Eh, och, och, det är en, en skopa kanske ironi i namnet. Det kanske är en, en släng av, av humor. Eh, men, men man kanske stannar upp och ställer sig just den frågan varför flat capital? Eh, och jag tycker det är ganska, ganska härligt. Ja. Så att, eh, idag kan jag säga så tycker jag det är ett fantastiskt bra namn. Ja. Nej, men, eh, någonstans för mig När jag läste det, så, och, så tänker jag liksom på hela organisationsstrukturen. Den är väldigt enkel, ja. vilket är ju tacksamt för en eventuell aktieägare. Mm. Det, det är inte liksom uppstaffat med hur mycket människor som helst som ska jaga varenda litet bolag utan det, det är en rätt enkel organisation. som jag förstår det, eller? Ja, och för att ansluta tillbaka till, till diskussionen ja. kring namnet så är ju det naturligtvis en, en bra, ett bra inspel där, att vi håller det väldigt flat. Ja. <laughs> men, men nej, eh, det finns nog ingen anledning för oss, givet strukturen och vår strategi och vårt liksom, tänk framöver att, att eh, sätta på oss en jättekostnadskostym och bygga en jätteorganisation. För det betyder ju inte att vi inte ska ha en liksom fungerande och, och seriös struktur. Men vi kan hålla den väldigt slimmad i och med att vi inte är aktiva ägare med styrelserepresentation, eh, utan det, är ganska, det, det funkar att hålla det väldigt enkelt. Ja. Och för aktieägarna blir det, en, det är en ganska kostnadseffektiv kostym? Ja, man ska väl känna... jag tror över tid, Nu är vi ju en ganska litet bolag, så att jag tror att man ska känna när man investerar i oss, att det, det, det är lite vad man får. Alltså, ja. Du får den här portföljen och det är inga lager över det. utan Du får den här portföljen och sen så köper du naturligtvis tron om att vi kommer fortsätta göra bra investeringar och stötta våra existerande. Men, men that's it! Ja. Och ibland behöver det bara vara enkelt. Ja. Och jag tänker så här, nu, nu är ni ändå på väg till börsen, det är ungefär 100 miljoner kapital, eller 100 miljoner kronor som ska tas in, nyemitterade B-aktier. Vad, vad ska pengarna användas till? Det är ju att köpa fler bolag givetvis, men när kommer det köpas? Hur mycket kommer det köpas? Mm. Kan man få liksom en, någon form av sådär, vet ni vad ni letar efter? Har ni, har ni bolag i pipen så att säga? Jag kan ju inte guida på när och hur och hur mycket och sådär. Men, alltså. det <laughs> <laughs> Nej, men det jag kan säga är ju att eh, vi tar in kapital för att sätta i, igång på en gång eh, och göra vad vi tror är bra investeringar. Vi om frågan är liksom, finns det ett bra dealflow. Finns det bra investeringsmöjligheter där ute just nu, så, så är svaret ja. Vi, vi, vi träffar ju entreprenörer och, eh, och, och säkert är säkert intresserade av några och andra inte. Och så där. så att, eh, jag är i, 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 stund, i, i stunden i alla fall inte orolig för att vi inte kommer att göra eh, investeringar i nya bolag. ja. Ah, okay. yeah. Men när och hur många, det får vi helt enkelt uh, invänta och se. Jag tror att det, det, är, det är bäst ja. att, att säga så faktiskt. Ja. Men, vad tänker du? Eller så här, nu egenskap av VD, du har fått den här rollen, för får driva bolaget till börsen, du kommer få, få liksom driva det operativa i bolaget. V vart ser du att Flat Capital är om 5-10 år? Om du får drömma fritt? liksom. Uh, ja, men så här. Uh, för det första så, så ska jag ju, det här, vi vi spinnar ju på det här med långsiktighet så då får jag väl börja med att säga att eh, om fem och tio år framåt så har vi samma... Liksom, de här eh, 13 bolagen som presenteras i vår befintliga portfölj... Den, den är ju, de, de bolagen finns kvar, bara det att de är mycket, mycket större. Eh, så, att, eh, så det är väl en bra utgångspunkt. Eh, vi är ur ett eh, så här börs perspektiv, så är vi ett självklart val för, in, för liksom allmänhet och investerare att eh, man investerar sina pengar i oss om man vill ha exponering till onoterade spännande, bra bolag. helt enkelt. Det finns ju andra. Det, det här är ju ingen unik affärsmodell i sig. Vi tror väl bara att vi gör det lite annorlunda, men det finns ju väldigt många andra eh, ute och jag tror att vi har Förhoppningsvis väldigt många av de aktieägarna i vårt led. Ja. Och Sen så är vi mycket större. Ja, och att man just får... Ja, men ni, ni kanske har ett unikt nätverk. Jag tänker både Nina och Sebastian eh, och det de har byggt med Klarna. Eh, och man, man känner många entreprenörer kanske, i Sverige och, och omnejd. Det är ju också en av usparna, att man får tillgång till det där nätverket som ni förhoppningsvis då kan hitta bra bolag i. Mm. Och, och Visst är det väl så att en del av de här bolagen från titlarna gör nya emissioner. Och Där kan väl ni också då stötta upp? Eller Det finns inte så att ni bara gör en investering och sen that's it. Nej, nej. Eh, utan vi fortsätter. Det, det tror jag är en, en förutsättning i, i att vara en långsiktig investerare. Oavsett om man är liten eller lite större, så att säga. Att man, man finns där och att man fortsätter att visa att man, man fortsatt tror på, på bolaget och, och grundaren. Ja. Sen är det ju naturligtvis eh, från situation till situation. Just det. Och jag tänker så här, eh, avkastningen historiskt har ju varit väldigt bra, eh, närmare 40 procent eh, från start. Jag vet att du skulle säga 38 någonting, ja. eller 39 ja. <laughs> Men eh, oavsett procentenhet, jättebra resultat. Mm. My mycket bättre än börsens 10-15 procent per år. Mm. Hur kommer det sig? Hur kan det vara så goda avkastningsmöjligheter i, i den här typen av investeringar? Ja, men det är väl det som är så spännande med onoterade bolag som är i liksom en, en, en resa. Eh, jag tror att de bolag som, som Nina och Sebastian har investerat i har haft en extrem vilja, ett driv, en, en stark vision att ta marknadsandelar. De har byggt upp grymma organisationer, helt enkelt. Och med det så kommer en värdeökning. Så att, eh, och, och det är ju allmänt känt att, att Avkastningen i onoterade bolag de senaste åren i alla fall, sen kan saker hända, är högre än på börsen. Ja. Och jag tänker att det är ju ett, både ett resultat av att man har varit med tidigt från att det var ett ganska litet bolag tills att de här entreprenörerna har byggt fantastiska organisationer. Och att man är långsiktig. Att man tar ett badby som ändå är från 2013. Mm. Att man har verkligen trott på det. 2013 var det ingen som visste vad badby var. 2014 var det ingen som visste. Eller 2015 eller 2016. Det är här nu de här senaste åren. Ibland får du ta den tiden, tänker jag. Absolut. Och att det är nästan lite en liten fördel med onoterat. Att det finns ingen aktiekurs, daglig kurs som det går upp och ner. Om man sitter och följer utan man får bara tro på bolaget och så får man äga dem och hänga med dem över tiden. Mm. Ja, så ska man ju känna till. att med Det så är ja. ju, det finns ju en, en, en likviditetsrisk, ja. så man kan ju inte sälja hur som helst. Nej. heller. Men jag tror att, eh, som du är inne på, så finns det en extrem vilja en, en stor efterfrågan. Eh, och jag tror att... Eh, vi har ju en väldigt stark aktiekultur i Sverige och väldigt så här, smarta eh, småsparare, eller allmänhet, som har ett väldigt så här, bra kunnande om bolag. Och jag minns när jag satt i min förra roll på SEB, eh, då på Equity Capital Markets och jobbade med transaktioner som var, kallade det, två steg innan bolaget var redo för en börsnotering. Mm. Och då, hade vi ju, då behövde bolaget ta in kapital och där såg ju vi efterfrågan från det som heter Private Banking eller Family Offices. Just. De här, kallade det, fina kunderna som har jättemycket pengar och som, som sitter då på, på, på den avdelningen. De fick möjligheten att, att komma in och investera i de här bolagen. och Det är ju fantastiskt, men jag tror att allmänheten har samma intresse. Ja. Eh, så att, men inte haft samma möjlighet? Nej, inte haft samma möjlighet. Precis. Ja. Och här då, för, Förhoppningsvis, eller det är väl lite ambitionen då? att, för att Capital ska vara en sån facilitator, att om man nu vill köpa en aktie. För den är ju börsnoterad och ni ska ha tillgång till just mm. de där Family Office dealsen. Mm. Vad, nu är det ju Börsnoteringsaktuellt. när Vi spelar in det här på måndag, men podden sänds ut på onsdag. Mm. Så då är det ju täckningsperiod. Och sen så börjar ni. Ni kommer väl kvartalsrapportera och vara precis som vilket annat börsnoterat investmentbolag som helst? Jajamän. Men du, Hanna, jag tänker så här, avslutningsvis, eh, varför skulle man vilja investera i Flat Capital? Till att börja med så tror jag att man kan säga att eh, man ska inte investera i Flat Capital om man inte har råd eller möjlighet att stoppa undan pengar och typ glömma dem. Följ, följ oss gärna och vår utveckling, men glöm det du har stoppat in och var långsiktig i din investering. Men om man nu bestämmer sig för att göra det, vilket vi hoppas att man vill och kan, så tror jag att man ska komma ihåg att vi kommer att fortsätta investera i människor som har förmågan, drivet, passionen, självkännedomen att ta sin vision och sitt bolag från, från vad det är idag till någonting mycket, mycket större. Och Med det så kommer ju en, förhoppningsvis då, en stor värdeökning som jag tror kommer spegla sig över våran, vårt substansvärde då, över tid vilket kan generera väldigt bra avkastning till aktieägarna. Just det. Bra summering. Så att var, var medveten om risken men, och var långsiktig för över tiden goda entreprenörer tenderar att göra goda ting. Jajamän, det tycker ja. jag var bra. <laughs> Bra sagt. <laughs> du Hanna, stort tack för att du kom hit till Sparpodden och jag önskar er all lycka till här nu med börsnoteringen. Tack snälla. Och till er lyssnare, kul att ni hängt med detta avsnitt. Ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!